Hej och välkomna till era själva instruktioner. Idag kommer jag visa er hur jag har virkat det här underbara mönstret som ser ut som små fina stjärnor eller blommor, vad man än själv ser. Ni ser att jag har virkat runt de här centrumen så att det ser ut som massa strålar som sprutar ut liksom. Och därför gör det så att det ser ut som små stjärnor. Jag kommer visa er vilket yarn jag använder. Jag bestämde mig att använda den här fina färgen utan färggradient så att det inte distraherar från mönstret och ni kan fokusera. Så, här är den. Den är från Woolly Hugs Charity. Den är cirka 50 gram, 100 meter lång. Den är gjord för en vilknål som är 3.5 till 4.5 mm, men jag använder en som är lite större och det är färg nummer 41. Så, här är min virknål. Jag använder en som är 5 mm, som sagt lite större, men det funkar precis så bra. Så vi drar ut tråden här. Från mitten gillar jag att dra ut den, men oj, det var lite svårt, så vi tar den bara här utifrån. Det funkar också lika bra. Men då ska vi börja med kedjestring faktiskt. 2 för varje stjärna plus 4 som behöver extra. Och jag vill ha 6 stjärnor. Så 12 stycken stygn plus 4, det blir 16 stycken stygn. Kedjestygn då. Så vi börjar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så ja, har vi första basen här. Och då ska vi se hur ni gör. Så ni hoppar över ett stygn, går in i den andra. Hämtar tråd. Och då ser ni att ni har 2 på nålen, går in i nästa igen. 3 på nålen, går in i nästa igen. 4 på nålen och går in i nästa igen. Och sen tar vi yarnet och drar igenom alla. Men det är därför vi behöver 4 extra, eftersom man gör bara detta på den första stjärnan. Så här har vi första hälften stjärnan och då kör vi ett kedjestygn för att avsluta den här halven. Här kommer sen centrumet vara. Men vi fortsätter. Så näst ska ni sticka in här i den som är bredvid kedjestygnet som vi nyss gjorde. Har ni 2 rundor på nålen. Sen sticker ni in i basen här. Får man dra ut lite så kan man se jättebra vart ni ska sticka in. Så har vi 3 på nålen. Går vi in i nästa stygn. 4. Nästa stygn igen. 5 stycken. Och ni vill alltid ha 5 stycken på virknålen innan ni drar igenom hela. Precis så. Har vi nästa hälften. Eller nästa stjärnan. Kom ihåg att jag kör kedjestring för att avsluta den. Sen fortsätter ni med nästa. Och det är in i bredvid, in i basen. Och sen fortsätt i de nästa 2 stygnen. Och då ska ni ha 5 stycken på virknålen. Så här. Dra igenom precis så. Jag tar lite mer tråd här. Så ja. In i den bredvid. In i basen. In i de nästa 2. Precis så. Och sen dra igenom hela och avsluta där stycket. Då har vi ett kedjestygn. In i den bredvid. In i basen. Och sen in i de andra 2. Stygnen som ligger bredvid. Har vi 5 stycken och dra igen. Så hörni. Här ser ni redan. Som sagt, ett kedjestygn för att avsluta denna stjärnan. Och sen in i bredvid, in i basen här. Och sen in i nästa stygn. Och in i nästa stygn. Och sen har ni 5 stycken runder på virknålen och då drar ni igenom hela. Där är den. Så ja.
fastnade lite. Så, avsluta. Superfint. Och sen i det sista stygnet så ska ni virka dit en fast, ett fast stygn. Och så avslutar ni. Då kör ni ett kedje stygn för höjden, vänder hela. Och nu ska jag visa hur ni gör övre hälften av stjärnorna. Det här är mycket lättare. Så ni ser stygnen som jag har gjort här. Liksom centrumen av stjärnorna. Man kan se det ifall jag drar ut det här. In i dem ska ni virka fasta maskor, fasta stygn. Två stycken av dem i varje. Väldigt enkelt. Den här raden är mycket mer simpel än den som vi nyss gjorde. Men så kör ni längst hela raden. Så ni ser att vi fortsätter med de här två paren. Två fasta maskor i varje centrumet av stjärnan. Och så sen ska ni se hur det blir. Så, här ser ni. Det är lite mer definierat på framsidan som ni ser här. Lite finare. Man kan se bättre strukturen av stjärnorna än man gör på den här sidan. De liksom strålar ut lite mer på främre sidan. Som stjärnor gör. Men som sagt, ni avslutar med ett fast stygn här. I slutet för att avsluta denna raden. Så ja. Den här gången kör vi två stycken kedjestygn för höjden. För att göra de nedre halvorna av stjärnorna. Så vänder ni det hela. Och nu ska ni virka in i nästa stygn. Och in igen. Eller vänta. Ja, nu blev det... Ja, nu blev det lite fel. Jag ska hoppa över den första. Så in i andra stygnet. Så var det. Precis. Och sen in i den här som ligger därnäst. In. Och sen ni ser här emellan de här fasta maskorna som vi gjorde i raden innan. Där ska ni sen virka in två till stygn. Så vi tar en och en. Och då ser ni, vi har fem stycken rundor av tråden på virknålen. Och då drar vi igenom. Precis så. Och den ligger direkt över stjärnan där under. Kör vi ett kedje stygn för att avsluta den som vi gjorde först. Och då gör vi först bredvid. Sen i basstygnet. Och sen i de två nästa stygnen. Som då är fasta maskorna. Sen drar vi igenom det hela. In bredvid. In i basen. Och in i de fasta stygnen som ligger bredvid. Eller som kommer näst. In. In i basen. In i fasta stygnen. Fem rundor på nålen och dra igenom. Så ja. Här ser ni hur det blir. Fortsätter sådär längs hela raden. Det är i princip samma sak som vi gjorde första raden. Men istället för att virka in i de nästa kedjestygnen så virkar vi då in i fasta maskorna som vi nyss gjorde i förra raden. Här kommer vi snart till slutet och då, om ni kommer ihåg, så avslutar vi varje rad med ett fast stygn. Så hörni, här ser ni, superfint. Då har vi nästa rad av halva stjärnor. Då ska vi över hälften nu och då är vi ett kedje stygn för höjden som vi gjorde innan. Och då är det bara att fortsätta med fasta maskor längs hela raden som då blir övre hälften av stjärnorna, eller blommorna, eller vad man nu ser.
i detta mönster. Jag fortsätter göra det här, sen kan jag komma tillbaka och visa er hur det blir i slutet. Ni ser. Här hörni, uppdatering. Här själva mönstret. Jag tycker att det är jättegulligt. Vi har många rader av stjärnor. Det tar lite tid eftersom ni såg. Det är många stygn man ska göra. Men det blir väldigt fint resultat. Så jag rekommenderar verkligen det här mönstret. Ni ser, vi har 6 stycken rader, 6 stycken stjärnor. Superfint. Och det, ni såg, det funkade också jättebra med den här 5 mm virknålen som jag använde. Även fast den var lite större än vad det stod på etiketten så funkar det jättebra. Här ser ni andra sidan, inte lika definierad som den framre. Så vi föredrar denna. Det skulle också passa perfekt som pannband. Eftersom då ser man ju bara den rätta sidan. Den här som är mer definierad och lite finare. Jättefint mönster, jag hoppas att ni gillade videon. Tack för att du kollade på Göra Självinstruktioner. Ifall du gillade videon, dela gärna med dina vänner och prenumerera gratis för att vara först att bli informerad om en ny video. Tack igen, så ses vi nästa gång. Ha det så bra! Hej då hörni!